För montering av Staffanstavens dämpare på dina stavar behöver du en märkpenna, en stor gryta att koka vatten i, bågfil, en rulle vävtejp, vanligt smältlim som följer med, grått smältlim som följer med, grovt slippapper som följer med, måttband minst 2 meter och en varmluftspistol. Ta fram staven. Det kan vara klokt att montera rullskidspetsen redan nu. Ta loss kontrollremmen. Gör sedan ett märke 14 mm nedanför nedersta delen av korkhandtaget. Värm korkhandtaget i kokande vatten i cirka 2 minuter. Dra sedan av det. Såga bort den delen av staven du markerat. Biten du fick över använder du som måttstock på dämparens smala rördel. Markera och såga av. Värm lite vanligt smältlim. Smeta in de 5 översta centimeterna på den smala änden av Staffanstavens dämpare. Värm korkhandtaget försiktigt. Värm sedan det smala röret lite till och tryck på handtaget. Vrid så att dekalen pekar framåt i stavens kommande färdriktning. I linje med stavspetsens vassa spets. Tryck helt i botten. Då återstår cirka 14 mm mellan korkhandtaget och det grövre kolfiberröret. När limmet efter någon minut börjar bli lite simmigt till färgen och inte klibba längre är det dags att med tumnageln skrapa bort det överflödiga limmet. Med spetsen påmonterad sätter du på dämparen på din stav och mät hur lång din stav nu har blivit. Du kan korta din stav, men du kan också förlänga din stav med upp till 20 cm. Du har stor frihet att välja slutlängd. Nu kan du beräkna hur mycket staven ska kortas för att få den önskade längden. Ta bort dämparen och gör ett märke där du ska såga. Är du noga så tänk på sågbladets bredd och ta cirka 1-2 mm mindre. När båda stavarna är kapade till rätt längd och Staffanstavens dämpare sitter löst på, lägg en remsa vävtejp runt staven just under dämparen. Detta för att skydda lacken under resten av monteringen. Ta bort dämparen och slipa med det grova slippappret. Rugga upp ytan. Den blanka lacken måste bort så att det grå smältlimmet får fäste. Smält det grå smältlimmet med en varmluftspistol och smeta in staven ovan vävtejpen. Lägg på rejält. 2 lager. Det grova kolfiberröret är 17 mm invändigt. Och många av de dyrare stavarna är bara 16 mm utvändigt. Då kan det uppstå lite spel mellan rören. Då behövs kolfiberbladen som vi skickat med i förpackningen. Ta ett av kolfiberbladen och för in det i spalten mellan Staffanstavens dämpare och stavröret. Självklart ska bladet ha sin krökning mot staven. Med ett finger kan man trycka upp bladet någon centimeter. Men tänk på att smältlim är hett och använd något verktyg för det sista millimetern. När båda stavarna har limmats och svalnat drar du av vävtejpen och får genast en ren och fin lackyta. Du kan behöva skära ett jack med en kniv längs med staven i det grå smältlimmet
för att få en brottsanvisning som gör avlägsnandet lätt. Nu gäller det att få spetsen på staven roterad i rätt riktning i förhållande till handtaget. Den vassa spetsen ska vara riktad åt andra hållet än dit där kontrollremmen är fäst. Värm spetsen 10-20 sekunder i kokande vatten. Och sedan kan du, med handskar på, vrida spetsen så att den pekar rätt. Efter att du har monterat kontrollremmen och satt i låskilen så är dina stavar färdiga. Bra jobbat och lycka till med din träning!